lag den gången kanske. Thank you.
Yeah.
Yeah.
gerne gehört. Go!
Thank you.
Nu ska man se grattis. Grattis till studenten. Ja, var det kul? Ja, vad ska jag göra? Det är så sjukt att de är med. Ja, och så har vi de här små. Thank you.
Passa på att informera om att nästa hemmamatch är